Och kolla kanonjävel. Ohohoho, den där vill jag använda. Kan jag hoppa in den här? Ja, det kan jag göra. Ohohoho. Jag puppar här också. Åh jävlar, vad händer? Sorry, jag är bara här och skjuter med den. Jag bara seriöst. Sorry, jag är bara den här skjuter med den. Fan, jag har ingen ammo kvar. Det är inte bra alls. Du got this, Rico? Listo. Du kan, this is Jama. Sorry. Continue. Vi har precis börjat här, precis. Hope everything works. Han ska testa att hans grejer fungerar. Han hittar hans grejer igen. Vi har precis kommit där. Åh, jag kan stå här. Jag failar. Där borta i staden där så var det typ... Vi har typ startat ett krig med typ... Någon som är ute efter oss helt enkelt. Där borta var det krig. Och så nu ska jag hoppa hit bort. Dit ner. Ska flyga dit ner. Jag provade det sist. Det gick inte så bra. Så vi provar igen. Var det? Där va? Precis. Vad fan ska man klicka? Ah oh, shit! Man måste göra det på en gång. Helvete! Man får inte göra hur man vill. Man måste göra exakt hur man ska göra. Huh? Shit, jag trodde man var tvungen att man kunde göra hur man ville. Aj då. Okej, man måste göra precis som de säger. Hope everything works. Ha, perfect. Ja, jag kan inte svårt att styra den här uppenbarligen. Helvete svårt att styra den här. Fan, styr jag. Hur fan ska jag styra den där? Jag åkte bara rakt ner för fan. Du bara rakt ner, fan. Seriöst. Bara det finns pirajer och skit här så är det bra. Factory. Nu vet jag, för jag... För jag har ju... Who's Izzy? Hola, I'm the hacker. Hi. Patch what you've got. Your AR lens, Mira told me. Already done. You have an AR lens? Like, a little computer on your eyeball? Something like that. Let's get started. Jag vet inte om jag ska köpa VIP. Jag tror inte man kan. Ska jag göra någonting med de här? Det jag skulle säga i alla fall, jag vet i alla fall att det kan bli action i det här spelet. Kan jag hoppa hit så här eller? Ja, vänta. Hej, hej. Det kommer bli action i det här, jag vet det, för jag har kört typ slutet, körde jag i början av det här spelet. Vad ska jag göra här då? Ingenting. Kan jag sno den här lastbilen kanske? Jag provar. Ah, kan jag sno lastbilen? Kör vi! Jag får åka gå liksom. Sorry, jag ska bara låna lite stund. Akta! Ursäkta, oj. Orka gå liksom, det var en bil där för fan. Man kan förstöra jävligt mycket här också, Mike, i spelet alltså. Jag skjuter sönder nästan vad som helst. Fort kör den, fan 120 timmen. Jävlar. Jag tänker ha ljudet på den här, stereo här. Har det varit en stan här? Hallå? Fan, vad är det som händer? Det har varit bilar och allt möjligt skit. Så har bilar dock. Får jag bra... Åh, krock där, ne? Det var krock, kolla. Fan, kör de egentligen? Vad fan händer det här spelet? Jag tror inte det ska gå så här. Ah, ja, coolt. Oops, där kommer jag, ja. Akta. Den där vill jag åka, den där jäveln. Vad är det för ting? L3, för tap L3. Okej, sargento. You're up. Listo, here's your mission. The factory needs to be powered on, but the doors to the electrical room are being held shut by backup generators. Mission accepted, sargento. Vad ska jag... Your AR lens will show you where to look. It's only a matter of time before Gabriela sends more Black Ant to stop us.
We need to get these people guns fast. Jag ska gå upp här. Kan man se på karta på något sätt? Det är ingen karta jag kan klicka upp. Nej. Hoppa upp här då. Om det går. Nu kommer den ska musiken på igen. Alltså det här är precis början av spelet, jag bara säger det. Det här är första missionet jag håller på med. Jag gillar det. Vad hände? Ja, vänta, kan jag så här? Ja. Okej. Okay. Det kunde jag uppenbarligen göra. Men jag tror man ska smyga med det här missionet och inte bara attackera som jag gör. Som sagt, det går att skjuta sönder det mesta i det här spelet. Jag var riktigt bra här. Oj då, ursäkta! Det var inte meningen, men okej, det gick bra uppenbarligen. Det var inget fler som kom. Åh, ursäkta att skratta, men jag tycker det är lite kul faktiskt. Man kan göra nästan vad fan man vill alltså. Måste man överleda det här? Jag tror inte det var. Jag kan hoppas där. Fan, nice. Det kommer upp alltså kryss. Varför kommer det upp kryss för? Att jag failar saker och ting som kommer upp. Det kommer upp ett kryss precis ovanför där det står vad man ska göra för någonting. Man ska in hit bort, eller? Fuel barrels. Ja, okej. Jag ska in här. Aim the barrel. Jag fattar inte just nu. Man ska sikta här inne, eller? Oj. Sorry. Men så man skulle göra tydligen. Generator's well shielded. Can you turn it off? I think I can use my grappling hook to rip the plating off. Oh, vad är det för vapen? Vad fan fick du för vapen? Vad är det för vapen? Vad i helvete är det här för någonting? Sorry. And now I guess I shoot it in the guts. Okej. Gjorde det hela tiden. Oh, sådär. Okej, nästa. Okej, two more to go. You know where to look. Okej, action i fall. Det är bara första missionet. Jag älskar det här spelet än så länge. Weapon case. Fanns mer vapen här eller? The hole. Ska jag hålla i den där nu? Aha. Release. Okej, man måste alltså hitta vissa grejer för att kunna använda grejerna. Alltså förstår ni? Jag sköt ju på den där, men det hände ingenting. Då jag måste ta tag i den. Okej, okay, då vet jag det. Nu ska jag också göra någonting. Jag ska hålla i den. Okej, okay, jag ska klicka. Jag ska hålla i den här gången. Håll i. Ja, nu är det bara mata igen då. Håll i den här knappen va? Ja, kom igen! Two down, one to go. Så, okej. Okay. Nu börjar jag komma igång lite grann, tror jag. Vad ska jag göra? Det var här borta, va? Där borta. Igen då. Åh, kolla kanonjävel! Hohoho, den där vill jag använda! Kan jag hoppa in den här? Ja, det kan jag göra! Okej. Ja, det kommer flygplan eller någonting sen, man ska skjuta på. Oopsi. Oj, ursäkta. Ursäkta, jag råkar komma åt en knapp bara. För om man kan skjuta där, ja, då kanske ska jag använda den här igen. Ja, vilka som jag ska använda den här igen. Nej, fel. Vad gick jag så? Akta!
Jag vill skjuta sönder med den där jäveln. Kan jag få inte göra det? Here's the last one. Kommer du inte hit ändå då? Coolt att man kan skjuta sönder mycket grejer alltså. Det tycker jag lite... Det tycker jag lite. Man kan ju så bestämma själv vad man ska... ...ska eller inte vad man ska. Den rekylen där ändå. Men vad ska ta vägen nu då? Ska jag åka vidare bara? Jag vill skjuta på planen här jävla. Ja. Ta printare på det här, fan, det kan vara kul. Loppa in den här jäveln. Här, loppa in. Jajamän! Okej. Kan man göra någonting med den här roligt eller? Kan man göra någonting roligt med den här? It's roll. Jo, vad kan jag göra? Kan jag fan göra någonting med den där jäveln? Vad ska jag göra med den då? Okej, man kunde göra någonting med den här. Ja, vad kom sig, jag kan plocka upp er här tänkte jag. Nu sänker jag ner skiten då. Kom, ingen fara. Kom. Vi sänker ner här. Fan, så sänker man. Okay. Så, nu kan ni komma. Ursäkta, jag kommer klippa bort där sen. Det bara stackars er. Kaos. Kan jag puppa den här också? Nej. Åh jävlar, vad händer? Vad hände precis? Vad fan hände? Får komma bort härifrån då? Jag fast buggas eller? Vad i helvete? Hoppa bort från den här, tack, fort. Vad fan hände? Släpp taget, för fan. Fan, bugga så här. Jag skulle bara gå på den här. Den fastnar den. Han fattar skit, den fastnar. Den fast, bugga fast, seriöst. Det gör ingenting med kontrollen, bara som du vet. Fast jag måste starta om mina skiten för att jag har fastnat eller? Jag gick bara på den här så fastnade jag. Kom aldrig ifrån. Jag får börja om då. Fan vad jobbigt då, jag får göra allting. Jaha, vad ska jag göra nu då? Ska jag vara här? Nej. Oh, jag är fan fiende för fan. Där var du, hej. Det var inte meningen, men okej. Ja, nu kommer helikopter jäveln, jag hör den. Det är fan precis här. Lite sida, eller? Sorry, inte meningen. Ni var på mig först faktiskt. Ja, jag var inne på deras bas, okej. Okay. Jag flög visst dit. Kan jag ta tag i dig härifrån? Det vore kul om man kunde göra det. Prova. Aj, nej, buggas igen. Okej, mycket buggspel. Man ska hitta alltså. Ja, okej, sorry. Ner så då. Okej. Men vadå, vad finns power då?
Torry. Jag låter det där deras grejer, alltså fiendens grejer. Men så går det att förstöra grejerna. Men vadå? Pull up the breakers. Det här är breaker. Det här är pull up. Logiskt. Eller det var ju skitlogiskt. Det är logiskt. Vad ska jag göra nu då? Okej, okay, vi tar det kanske är det man ska göra bara då. Det är jättemärkligt. Det är uppe i taket liksom. Det är, varför ska jag ta ner backen för? Ja, ah, vänta, det kanske är jag kanske ska dra upp den här jäveln. Vi kollar hur den ser ut den här jäveln. Kanske, men fan, det är ju jätteologiskt. Det kanske är logiskt, men... Man kanske måste läsa ordentligt vad det står. And the Black Hand are almost here. Just hit the Master Override. Use the Master Override to restore power. Use the Master Override. Vad är den då? Där borta. Jag måste läsa texten nu tydligen inte så mycket. Jera, we're in business. Let's call everyone in. Just give the order. Tapp, vänta, det kommer jag fikta upp nu Victory. Nu kommer jag på karta också. Titta. Skicka iväg några krig eller något. Jag vet inte, ingen aning vad som händer just. Krig här ute nu, eller? Det verkar så. You got us those guns just in time. The Black Hand are deploying their forces across the river. We won't be able to advance the line without more fighters. Any ideas? We became soldiers after what you did in the slums. Create more chaos. More recruits will come. A whole army of chaos. This is what you wanted from the start. Oscar Espinosa owns the Silent. The people can't fight him without losing their jobs, their homes. And even if they tried, what chance would they have against a Black Hand? We have a mutual goal, Rico. You help these people defeat the Black Hand, and we'll help you get to Oscar Espinosa. Okay, Mira. We'll do it your way. What's first? I got some ideas, Rico. I will ready your eyeball with more information. Whole army of chaos. Sure. Army of chaos. Kaos, ja. Vad ska jag göra för det? Vad ska jag ta vägen? Vad händer? Va? Där, behind the line. Så det är lite skala. Två sådana där. Här står det tre sådana där. Jag vet inte om man måste ha större och större armé eller något. Jag vet inte hur det funkar, men jag antar att det kanske är så. Okej, vad är det för någonting? Behind the lines. Ska starta upp mission nu? Vad hände precis? Mission, tror jag. Load up the truck. We're leaving in 60 seconds.
Did you organize this ambush? Sí. Most of the stuff he recovered is standard black ammunitions. But I also found some of these. We're not sure what they do. We didn't want to mess with them. There's a bunch more left in the truck. Good, fine, Sargento. These could be useful. Anyone have a screwdriver? Okay. Are you adding that to your grappler? No jodas. You have to make do with whatever you find. What are you gonna do with that? Que chimba! Black Hand are coming, Sargento! Mierda! Listo, I'll drive the truck. I've got a chopper nearby waiting to extract this. Make sure you get there in one piece. Gracias, parcero. We're moving out! Okej, jag ska till och skjuta upp det där. Jag skjuter upp saker och ting. Vad ska jag göra? Vad ska jag tillväga nu? Ska jag upp på lastbilen kanske, eller? Let's get out of here! Skulle jag, okej. Okay. Men hur kan jag säga det? I think it'll come in handy. Where'd you learn to plan an ambush? Out of La Bispa. You came out of nowhere, and the Black Hand didn't know what hit him. It was epic. Okay? What's that in the road? Any ideas, Rico? Oh yeah, just one. Open hook, vad är open hook? Ja. Release, jag har gjort det fan. Okej, så kan jag komma och göra det, jag vet ingen aning. Nej, jag har ingen ammunition. Sorry, jag bara här och skjuta med henne. Jag har ingen ammo kvar, det är inte bra alls. It's complicated, Sargento. Listo, listo. Vad väntar du mig för? Vad väntar du mig för? Sorry. Hostile hasn't re-engaged. Eyes open for further contact. Mierda! Again? I'll clear a path. Hallå, hallå. Try those balloons on those black and webons. Du måste tänka lite grann på ambitionen. Så, okej. Okay. Copy on hostile contact. Retwing age. Nu ska vi se, nu ska jag göra någonting igen då. Så här, man ska flytta på den typ så här någonting. Det är det man gör alltså. Eller nej, det gick inte heller. Fan. Use those balloon things again before more show up. Ja, det där, nu flyger de upp. Anyway, I learned to improvise. Jag har massor ballonger på bilen också. See? Vänta på mig, hallå, vänta på mig. Mom dead, dad long gone. You figure stuff out. Oh, det är skönt ändå. Kanske inte ska ha dem här på här alltså. Exakt, det flyger du. Bien, I guess. För vi får bort dem där då. Så har ni varit av. Vad fan var det som kör du med? Jag tog bort dem. Jag pratar för fullt, ja. Jag har ingen ambition kvar igen. Fan, jag måste göra något med ambitionen. Rico, listo. Dukan, this is Yama. Sorry, sorry. Look at all fuck, jag måste byta vapen. Det är verkligen action här, det är ju sämst. Fan vad mycket fiender det här kommer, helt sjukt. Wow, han flög över enkelt. Kan man använda den här hooken för detta? Ska prova att använda hooken, kan man göra det? Okej, okay, hoppar du? Det kanske inte var så bra. Fuck. Det var sämst att tänka på det för mig.
Like you. Guess what? We're in the shit right now. Yeah. No shit, jag är skiten. Helvete, jag dog. Jag dog fan av mig. Eller? Jag måste fan en bil själv. Jag vet inte om jag inte har någon ammunition att skjuta mig heller. Jag träffade mig när jag har chansen att skjuta på. Jag tar bilen och drar. Det kunde jag bra. Fan. Jag måste lära mig det här på något sätt. Vet du fan, jag har snart fullt ju. Vart, jävla fort den går, jag fann inte ens 120 km, fan. Nu är jag fullt. Här. Vart är lastbilen då? Nu är det här nere någonstans eller? Nu så blinkar den ner. Han blinkar den ner. Bilen kanske inte var så bra eller? Nej, jag åkte fel igen. Han verkar vara här uppe någonstans. Fuck, jag failade. Jag måste hålla koll på det där också. Okej, jag måste hålla koll på det där. Tänkte att jag åker väl långt bort. Okej, mycket att lära sig nu, känner jag. Jag ska komma ikapp min lastbil, annars är det ju problem ändå. Jag skyddar den liksom, på något sätt. Jag får bil någonstans. Please. Jag kan få hooka den ju. Oh, det här är inte missat. Oh shit. Nej, jag har ingen vapen kvar heller. Jag har ingen vapen heller nu. Helvete. Ja, bra vapen, riktigt bra vapen. Jag hoppas jag kan få lite ammunition på den. Åh, oh, jävlar. Okej, okay, jag har en bra vapen. Vad ska jag skjuta på för något? Där borta är det mer skit. Måste ha mer... Fan vad vapen det ligger här. Måste ha ambition till det här vapnet. Kan jag få den? Det är trevligt. Ohohoho! Gick att skjuta sådär också. Sorry för den. Nu kan jag upp. Mer skit alltså. Det kommer mera fiender. Eller? Nu stannar musiken så nu borde det vara klart. Eller? Åh, oh shit, vilken action! Sorry. Jag går upp i... Nu kommer helikoptern nu. Jag tänkte skjuta ner kanske. Ja, jag
avsluta det här nu då, för idag. Riktig action, jag vet inte hälften jag gjorde ens. Jag verkar i alla fall ha överlevt just nu. Shit. Sköt sönder den här då. Då får jag... Det känns som att jag får mer XP då. Nej, jag fick inte det.